Visste du det? Under staten av profeten Mohammed och imam Ali, fred vare med dem och deras släkt, så fanns det icke en person som var fattig. Under staten av profeten Mohammed och imam Ali, fred vare med dem och deras släkt, så fanns det icke en person som tigget. Under staten av profeten Mohammed och imam Ali, fred vare med dem och deras släkt, så fanns det icke en person som var singel, som förblev singel. Under staten av profeten Mohammed och imam Ali, fred vare med dem och deras släkt, så fanns det icke en eneste person som var sulten. Under staten av profeten Mohammed och imam Ali, fred vare med dem och deras släkt, så fanns det icke en person som leje ett hus i sin hemby. Alla ägde hus. Under staten av profeten Mohammed och imam Ali, fred vare med dem och deras släkt, så fanns det icke fängselstraff. Under staten av profeten Mohammed och imam Ali, fred vare med dem och deras släkt, så var icke offentliggjord egendom av staten, men egendom av var som byggit den eller plantit den. Visste du det?